Det är dags. Jag ska färga håret. Jag blekte ju mitt hår lite innan jag gifte mig i somras. Jag har inte riktigt känt mig bekväm med den hårfärgen någonsin. Jag blev inte nöjd och hela tiden när jag tittar tillbaka på bilder så saknar jag håret jag hade innan. För er som inte vet så hade jag liksom låtit hela min naturliga hårfärg växa ut. Så allt mitt hår var min naturliga hårfärg. Och sen så blekte jag det, gjorde slingor och det blev det här. Men jag saknar det mörka, jag tycker det passar mig mycket mycket bättre. Så idag så ska jag försöka att få tillbaka den färgen. Jag har köpt L'Oreal's Casting Natural Gloss i färgen 623 Nougat Dark Blonde. Jag är faktiskt lite nervös för att man vet aldrig. Ibland så blir det kanske inte riktigt den färgen som man tänkt sig när man färgar håret hemma så här. Man ska applicera färgen i handdukstorkat hår. Alltså så jävla dumt, jag skulle läsa det innan för jag tvättade mitt hår igår. För att det liksom skulle vara rent och jag inte skulle ha några produkter i håret när jag skulle färga det. Men jag hade kunnat tvätta det nu på morgonen så hade jag kunnat lägga i färgen direkt. Så jag får blöta håret bara. Så där, då är mitt hår blött. På med handskar. Lättast är att dela upp håret. Så det kommer jag göra. Och jag kommer applicera färgen på mina längder först, för de är ju ljusast, och sen sist så lägger jag det i botten, för den är mörk. Jag tycker det är lättast att bara lägga ut färgen så här och typ jobba in den i håret. Under tiden som jag gör det här så tänkte jag att jag kunde svara på några frågor, så det inte blir så himla tråkigt att se på. Dina planer till nästa år? Herregud, jag vet inte. Jag har inte riktigt kommit så långt. Jag är så himla uppe i, alltså det här året fortfarande. För jag har mycket jag vill få gjort detta året. Och som jag liksom håller på och planerar inför nu. Jag ska göra vlogmas i år. Alltså att jag lägger upp en video varje dag fram till julafton. Det är ganska tidskrävande och kräver mycket planering. Så typ all min tid när jag inte håller på med liksom vloggarna och livestreamsen som jag gör liksom för nutid, så går all tid till att planera inför det. Fan, jag glömde ta av mitt halsband. Men lite så allmänt, alltså jag tänker jag ska fortsätta med samma sak nästa år. Jag kommer fortsätta här på YouTube och med mina andra sociala medier. Jag vill fortsätta med livestreamen. Förhoppningsvis kunna utveckla den lite mer. Jag vet att vi vill åka på någon resa. Så vi får se. Hur känns det att vara gift? Det är absolut ingen skillnad. Det känns precis som det gjorde innan. Det har absolut inte förändrat någonting och jag trodde heller inte att det skulle förändra något. Det är exakt precis som det var innan vi gifte oss. Eftersom jag hade lite så här slingor i håret sedan tidigare så tänker jag lite att det kommer nog inte bli liksom en färg, utan det kommer nog bli lite dimension i håret ändå. Så det tror jag nog ändå kan bli fint. 5 resor som du skulle vilja göra. Jag vill väldigt gärna åka till Island. Det har jag velat i flera år. Jag tycker det ser så coolt ut. Och det hade varit en häftig upplevelse. Jag vill åka till Norge på sommaren. Typ hyra en stuga någonstans på lite olika ställen. Jag hade väldigt gärna velat åka till Japan. Jag är uppe i 3 resor nu tror jag. Jag skulle vilja göra en typ Sverige runt resa. Jag har faktiskt inte varit på så jättemånga platser och jag har aldrig varit högre upp än Stockholm. Det hade varit så kul att bara få se Sverige. För alltså vi har så himla fin natur och det finns så mycket att se och titta på och så mycket historia. Så det hade verkligen varit jättehäftigt. Vad blir det? 4? En 5:e resa. Jag vill åka till Italien igen.
Jag tycker Italien är så himla fint. Och det finns flera platser i Italien som jag vill besöka. Drömmen hade varit att jag åker dit liksom under våren. Liksom innan hela så att turistsäsongen går igång. Och innan det liksom hinner bli jättevarmt. Jag tror det var 5 resor. Om jag inte har räknat helt fel. Alltså jag är faktiskt förvånad över hur långt en sån här flaska räcker. Alltså jag har bara blandat en. Och jag har tagit alltså hela håret, hela längderna. Och det är ändå ganska mycket kvar. Annars brukar jag behöva liksom hur mycket färg som helst. Jag köpte 3 förpackningar. För det är liksom vad jag behöver till mitt hår. Men denna räckte väldigt, väldigt långt. Jag tror dock att jag behöver blanda en till. För jag ska ju täcka hela... Alltså alla rötter också. Så där, hela håret är täckt nu förutom mina rötter. Vi kör här nu. Jag bara lägger ut här i ansiktet först. Och blandar in så här. Och sen så bara jag lägger ut det överallt på alla rötterna. Vad gör du för att slappna av och inte stressa? Alltså jag är generellt... ganska dålig på att slappna av och inte stressa. Och det är bara något sånt som jag har accepterat att så kommer det liksom vara typ hela mitt liv. För det är bara så som jag är som person. Men det som liksom har hjälpt mig mest att... Att i alla fall kunna slappna av lite mer och stressa mindre, det är att... inse att jag kan inte allt, jag klarar inte allt. Det finns begränsningar. Bara för att man vill någonting så betyder det inte att man kan genomföra det. Oavsett hur mycket man än vill genomföra det. Och jag vet väldigt bra vad som får mig att må dåligt och vad som stressar mig väldigt mycket. Och jag undviker de sakerna. Jag har också blivit av med väldigt mycket stress och oro genom att sluta tänka på vad alla andra ska tycka och vad alla andra tycker att jag ska göra med mitt liv. Det finns en person jag ska göra glad och det är mig själv. Och det gör jag inte genom att göra saker som andra tycker att jag ska göra. Den här är ganska svår att ha i nacken för jag ser inte ett skit. När jag även så här insett att ens liv behöver inte se likadant ut som alla andras. Så, och jag har själv liksom, jag får själv bestämma hur jag vill att mitt liv ska se ut och vilka steg jag tar. Det har verkligen varit en sån grej som har minskat min stress jättemycket. Och det var synd att det skulle ta liksom så här 24 år att inse det. Men jag försöker också så här dagligen ta mig tid till att göra saker som gör att jag slappnar av och inte tänker på allt möjligt och inte stressar så mycket. Och något som verkligen får mig att bli avslappnad, det är att spela datorspel. Och det är liksom ingenting jag har gjort innan i livet, utan det är ju typ så här det senaste året som jag har börjat med det egentligen. Och det var ju Sembe som fick mig att göra det. Och alltså det är den enda gången jag verkligen så här inte tänker på något annat. Jag verkligen slappnar av och jag bara fokuserar på det. Och det är så himla skönt, för oftast när man tänker på att man ska slappna av så är det typ bara, ja men typ lägg dig ner i soffan och njut. Men det kan inte jag göra, för om jag inte är underhåll med någonting så hör jag bara mitt huvud och mitt huvud är aldrig tyst. Och det är ju liksom för att jag har ADHD. Om man har det så känner jag att man kanske inte riktigt kan slappna av på samma sätt som andra kan. Min avslappning blir ju då att göra någonting som underhåller mig så att jag inte behöver lyssna på alla 1000 röster i mitt huvud. Men som ändå gör att jag liksom är avslappnad. Och jag har också fått inse att jag behöver väldigt mycket återhämtning. Mycket mer än många andra. Jag har också fått liksom inse att jag kan inte så här jobba varje dag. Utan jag behöver någon dag i veckan. Särskilt om jag har liksom varit iväg och gjort saker. Eller varit iväg och träffat andra människor. Så behöver jag liksom en hel dag där jag bara kan
återhämta mig och inte ha några krav. Innan har jag skitit i att ta den återhämtningen, vilket har resulterat i att jag har mått så mycket sämre. Men nu när jag faktiskt kan ta den här återhämtningen så hinner jag liksom aldrig bli så utmattad som jag har blivit tidigare. Det har gjort jättestor skillnad på mitt mående. Den största skillnaden är väl att nu för tiden så prioriterar jag verkligen min hälsa och mitt välmående. Alltså högst, det är min högsta prioritet. Det är det jag försöker tänka på hela tiden. Medan innan så var det typ längst ner på min prioriteringslista. Alltså nu känner jag ju att jag är klar här. För nu har jag verkligen så här täckt hela håret. Alla rötter, alla längder. Jag är helt färdig. Så det här ska få sitta i 20 minuter. Och sen så kommer jag bara hoppa in i duschen och tvätta håret och använda inpackningar som kommer med. För alltså sådana inpackningar som kommer i hårfärgningskit, alltså de är alltid alltså det bästa man kan använda. Jag önskar att de sålde dem i affären. Jag har fått på mitt smink, så nu så ska jag bara ta och förna håret så vi kan se hur det blev. Så här har vi det, slutresultatet. Håret blev helt klart lite mörkare, men så är det alltid när man färgar håret. Det kommer ju liksom så här successivt gå ur varje gång jag tvättar håret och håret kommer bli ljusare. Så jag är inte så jätteorolig över det. Dock så var den här färgen väldigt varm. Jag ser väldigt mycket röda toner i den. Det kanske jag inte så här älskar, men jag tycker det är helt okej. Och jag vet också att om de tonerna kommer också försvinna ju mer och mer jag tvättar håret. Men annars liksom allt som allt så känner jag mig väldigt nöjd. Alltså håret är så lent och mjukt och glansigt. Och det känns redan så mycket bättre. Det känns skönt att vara tillbaks till det mörka håret igen. Jag har faktiskt saknat det. Så nu behöver jag bara vänta så här 2 år till för att låta mitt naturliga hår växa ut igen. Hej. Oj! Vad mörkt. Vad har du på med sig handen? Ja. Varsågod. Tack. Lite mörkare, det är lite ja, men det går ju bort när man duschar. Ja, men det ser fint ut. Ja. Det passar, är du nöjd? Ja, vad bra. Det är det viktigaste. Men ja, det får vara allt för denna video. Ni hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!